Varje dag rör 7 miljoner svenskar vid Schneider Electrics produkter. Men vilka är Schneider Electric egentligen? Schneider har 160 000 medarbetare runt om i världen och är specialist på att hantera energi från kraftkälla till stickpropp. I hem, fabriker, datacenter, elbilar och alla andra ställen som behöver energi. I Sverige har var och varannan fastighet automationssystem från Schneider. Och nästan lika vanligt är att se Schneiders brandlarmcentral, utvecklad och tillverkad i Norden. Schneider Electric är certifierad anläggarfirma och en av de största säkerhetsaktörerna i Sverige. Men låter alltid sina system vara kommersiellt och tekniskt öppna för att slutkunden ska få större valfrihet. Varje år investerar Schneider 10% av sin totala produktförsäljning i utveckling av nya, smarta och säkra system.